Det är dags för vlogg igen. I den här gången är det Kursonet EV022, klientbaserad webbprogrammering. Och ni känner igen gänget, eller hur? Hur har ni det? Vi känner igen varandra. Vi känner igen varandra. Det är helt sant. Vi har det väl bra. Det har varit lite en jäktig vecka här nu, tycker vi. Nu är det ju inte bara för de flesta av oss här, bara den här kursen vi kör. Utan vi har ju även andra kurser för, ja, Johan, du och jag har ju en kurs för VP2-erna till exempel som har startat den här veckan också. Så det har varit lite jäktigt att få igång allting, men nu är vi väl på banan, hoppas jag. Det är mycket JavaScript den här perioden i mångt och mycket. Alltså vi kör ju RIA-kursen i trean också som är mycket JavaScript där med. Men jag håller på med lite C-sharp i MVC-kursen som tvåorna läser. Och jag får sätta mig in i Java som inte jag hållit på med sedan jag pluggade ungefär. Så att, ja, det är intressant. Det är UDM-arna som läser Java, va? Japp, och några i gamla IT-tekniker som går tredje året. Precis. Plus 180 studenter ifrån Växjö. Ja, så det är drygt 250 studenter, ja, något sånt, på den kursen. Så det är en rätt rejäl kurs. Det är ju en ganska kul koncept där. Det kan ju vara intressant att veta för er som inte läser UDM. Om man är intresserad av att kika lite på den där Java-kursen så körs ju den. Det ska man ju veta. Vi har ju Kalmar och Växjö. I Linnéuniversitetet finns ju på två orter. Vi fyra sitter ju i Kalmar allihopa. Men den här kursen går väl ifrån Växjö, va, Jakob? Jajamän. Och det är första gången de egentligen kör någon streaming och även inspelning. Har inte de jobbat så mycket med i Växjö, så att det är nytt för de lärarna där. Men än så länge har det fungerat bra. Vi har installerat en inspelningsstudio liknande den vi har i Kalmar där. Och jag sitter här från Kalmar och styr allting. Det är en ganska häftig grej egentligen, ja, att göra det på det sättet. Vill man kika på det så finns det ju under livecodingtv-udm, om jag inte är helt fel ute. Finns väl någon YouTube-kanal också som du kan pitcha? Kan det vara så? Man söker bara på utveckling, drift och mjukvarusystem, så har vi en egen kanal där på tuben. Ja. Och det kan jag ju rekommendera er alla om ni inte har gjort det. Gå in på YouTube, sök upp webbprogrammerare och sök upp UDM där, och så prenumererar ni på de kanalerna så får ni alldeles perfekt content till er så fort det blir klart. Så att, jag har gjort så, jag vet inte hur du har gjort. Jo, du har gjort på liknande sätt, Jakob. Jag lägger upp spellistor här, ja, nu för varje man kan ju välja att prenumerera på spellistan, ja, om man inte vill ha hela kanalen, men det är inte så jobbigt. Det kommer ju max ut 2-3 föreläsningar i veckan, så det är inte så att det blir jättemycket. Nej. Alerts. Precis. Jag ska logga ut här så ser vi inte alla hemligheter. Nej, det finns inte så mycket hemligheter där. Jag insåg också att jag inte hade bytt bakgrunden, så det står 021 där, så att vi får köra med den här webbsidan. Och ni snälla, ni är duktiga webbprogrammerare nu. Ni som läser, ni kommer ju läsa en kurs som heter grafiska verktyg, eller har börjat på en kurs som heter grafiska verktyg. Och där ska ni jobba med vektorgrafik och bitmapgrafik. Den här hela setupen vi har runt här ser rätt sunkig ut. Det var något sånt där som mitt icke-grafiska öga klippte ihop på 5 minuter. Bara för att ha någonting med de här polaroidliknande bilderna och sådär. Ni får jättegärna, om ni får en uppgift eller någonting, ni får jättegärna göra grafiken till det här formatet som vi kan nyttja, så ska jag se till att ni får någon snygg liksom snygg appreciation, vad heter det? Byline. Ja, precis, någonting. Bara lite korta instruktioner. Vi behöver ha det här för 4 personer, 3 personer, 2 personer och 1 person. Så man skulle behöva göra flera olika. Gärna i något bra och lämpligt format. Upplösningen är 16:9 format. 1280x720p tror jag vi kör. Får gärna vara större format också, så kan jag skala ner. Vi har ju såna här roliga, om jag tar bort bakgrundsbilden så ser det ut så här. Så det här är egentligen bara en bild som ligger ovanpå med transparens där vi syns, så att det är något sånt där man får göra. Men ni får gör gärna något. Det har varit jättekul om ni överraskar oss så vi kan få något lite snyggare än just det här. Det var ju ingenting om detta egentligen. Men vad ska vi prata om idag? Vi tänkte prata om lite, ja, veckan som har varit som vanligt. Det är ju en ny kurs. Det är Jekyll och CSS, eller SAS i det här fallet, som vi kör nu under några veckor. Mjukstart sa jag. Inte alla tycker inte det var mjukstart, men den här uppgiften, examinationsuppgiften, är ju lite vad ni gör den till.
Man kan lägga jättemycket tid på den här såklart, och man kan lägga minimalt med tid på den här, och det kan vara rätt så skönt för er att ha någon form av lite buffertzon. Ni som ligger lite efter sen förra kursen kan kanske då fokusera på att inte lägga all tid på den här uppgiften nu, utan kanske fokusera på att komma i fatt, medan ni som är i fatt och sådär kan lägga lite mer tid på att sätta er in i det här. Det är inte som så att det kommer att komma kurser sen som kräver att ni kan Jekylls fulla ramverk eller vet exakt hur SAS fungerar och dittan och dattan, och vi kommer inte att prata om Jekyll och SAS specifikt på någon examination, utan det här är ju ett litet löv i er utbildning där ni, med verktyg som jag tror är vettiga att ha i verktygslådan som man kan nyttja i många sammanhang. När Jekyll till exempel, statiska sajter, har du, ser du några användningsområden för det? Absolut. Alltså till allting man behöver få upp någonting snabbt där det inte behövs någon databas eller liksom något mer många användarsystem eller någonting sånt där. Alltså som utvecklare och programmerare är det väl framförallt just om man driver något projekt eller någon applikation och vill få upp någon presentationssida för det, är det ju perfekt. Och det är väl därför vi ser den här integrationen med GitHub Pages och sådana saker. Att liksom det finns inbyggt i det. CV-presentation som ni kanske då jobbar lite på i den här laborationen. Att man på något sätt presenterar sig själv när man sen ska börja ut och söka jobb. Det är väl jättebra att ha en sida och att under tiden av utbildningen bygga på och visa vad man har gjort och vad man kan och sådana här saker. Så just sådana enkla sajter, det är ju sjukt smidigt kan jag tycka. Blogg naturligtvis också som ni testar i uppgiften. Ett enkelt sätt att slippa kanske dra igång en hel WordPress hackermaskin och köra på utan kunna använda det här. Ja, jag vet att en viss några i trean som läser RIA-kursen, i RIA-kursen så är ett av uppgifterna där helt enkelt att man ska kontinuerligt blogga om det man arbetar med. Då vet jag att det är några som har använt samma uppgift, alltså den här boilerplate-maskinen som vi har i den här kursen, och kör den nu då för att blogga på och sådär. Så att det är bra verktyg att känna till. Mm. Men vad jag tycker är viktigt som jag har skrivit och sagt lite kring den här uppgiften också, det är att i den här uppgiften behöver ni inte vara rädda att samarbeta med varandra. Vi har ju varit ganska strikta i examinationsuppgifterna i förra kursen att ni samarbetar. Visst, ni får diskutera saker på en överliggande nivå, men ni får inte skicka kod till varandra eller hjälpa varandra direkt liksom, med programmeringen så. I den här uppgiften så får ni jättegärna hjälpa och dela med er av tips och tricks. Och hade någon som diskuterade eller funderade lite över det här med vad heter det? Pagination på svenska? Hjälp mig. Ja, det heter så på svenska. Pagination. Mm. Ja. Mm. Alltså att dela upp. Paginera. Paginera. Att få, man kanske har tre bloggposter och så har man en nästa och så kommer man till tre nya och sådär. Lite sådana saker kan man ju fundera kring. Och då får ni jättegärna dela med er av i Slack. Ni behöver inte vara rädda att ni åker dit för kopiering av det här. Utan det som är examinationsuppgiften här är att ni ska få förståelsen att de här verktygen finns och vad man kan nyttja dem till. Det är det som är det viktiga. Och det här blogginlägget då där ni reflekterar över vad ni har gjort i uppgiften. Det finns ju just reflektionsfrågorna där i uppgiften är ju viktigt. Precis som du säger, det blogginlägget, det är ju där vi kommer diskutera, antar jag, främst vi, eller jag, som examinationen går ut på. Så att säga. Precis. Och det är ju de bloggposten som vi har här egentligen. Då. Och här tar vi upp grejer. Alltså vi har bara skrivit en sån här sak. Your site should have a humans.txt with your preferred configuration. Och vi har liksom inte gått igenom riktigt vad det där är. Just humans.txt och robots.txt kan ju kanske prata lite kort om nu, jättekort. Men det här handlar ju om hur robots.txt handlar om hur sökmotorer ska behandla er sajt. Och eftersom ni publicerar den här sajten på GitHub publikt så är det upp till er att välja hur ni vill att den här ska indexeras. Vissa kanske vill att den ska indexeras med era namn och allting. Då kan ni göra det valet i robots.txt. Vissa av er vill vara lite hemliga och vill inte att det här uppgiften ska dyka upp i sökmotorerna. Då styr ni det själva där. Och robots.txt, det är en sån här typisk grej som det ska finnas i alla sajter. Det är jätteviktigt idag hur ni dyker upp. Och speciellt om ni håller på att utveckla en sajt, då är det viktigt att ni direkt från början lägger in en robots.txt som ser till att sökmotorerna blockeras under utvecklingsskedet. För att under utvecklingen av en sajt, då kanske ni har en massa skräptext, en massa liksom
testinformation som inte ni vill att sökmotorerna ska indexera. Och sen när sajten är släppt och ni är nöjda med den, då kan ni också öppna upp robots.txt. Så att reflektera lite över det där i ett blogginlägg. Humans.txt är en sån här sak som kanske inte så många känner till, men man kan se den här ibland. Kände du till den, Jakob? Nej, faktiskt inte. Det är ganska kul. Vi kan gå in på till exempel github.com. Tanken med humans.txt är förr i tiden när man var intresserad av, undrar hur de har gjort den här webbsidan, då brukade man liksom gå in i källkoden och så läste man och så letade man. Ah, det ser ut som ASP.NET här, för det är webforms, för det är någon sån här lång, vad heter det, Mats? View state. Ja, det är nog ASP.NET de har använt. Och så forskade man lite i det. Och det här lett fram till att varför inte ha en humans.txt-fil i roten, som gör att går man in, som om ni är intresserade av en sajt, så går ni in på sajten och så tittar ni här, så ser ni, ja, här ser man vilka som har utvecklat den här sajten. Vi ska se här om de har skrivit något mer på GitHub. Johan, bara ja. För att bryta det, jag måste lämna här, för nu har jag handledningen en annan kurs. Ja, men gör det. Mats är borta. Här har vi humans.txt. Det stod faktiskt inte så mycket kul på just GitHub. Har vi någon annan sån här cool sajt som borde kunna använda det här? Google, jag vet faktiskt inte hur den... Twitter eller Google eller något. Den är ju mer snabbad. Jag har varit inne på den, eller den dyker upp. Titta. Googles is... Ja, det stod inte så mycket. Här står bara att den är byggd av Twitter då. Nej, den fanns inte. Man vet inte så. Ja, men det är i alla fall ett ganska kul... Jag kan tycka att det är en ganska kul grej att lägga in så där, så att man kan få lite information. Det kan ju skrivas ett litet plugin, vet jag att någon har gjort någon gång, som så fort det finns en human.txt så får man upp en liten informationsruta i sin webbläsare och sådär. Så det finns lite kul. Ja. Men ja, ni ska få testa det där och sätta er in i det själva, så jag ska inte säga mycket mer om det. Vagrant, John. Mm-hmm. Vad är det bra det är för? Bra. Det verkar ju bara ställa till det. Ja, jo, det kan man väl tycka. Jag kan tycka att det är toppen. Jag använder Vagrant väldigt mycket till allt när man utvecklar saker och ting. Och vad det är ju, som jag tror de flesta har förstått, ett litet sätt att dra igång en virtuell maskin med hjälp av lite andra programvaror under. Vi var ju tvungna att installera det här VirtualBox innan, som egentligen sköter hanteringen av själva virtuella maskinen. Men Vagrant, vad det ger oss är möjlighet att folk kan skapa olika boxar som egentligen kan innehålla olika operativsystem. Vi använder väl Ubuntu, alltså en Linux-distribution till det här, och det är väl ganska vanligt. Och sen är den förinstallerad, eller den blir installerad med olika typer av programvara vi behöver. Om det är Node, vad det nu kan vara. Det kan ju finnas massor med andra exempel när man har massa databashanterare och sådana saker. Men vi har ju gjort en sån här Vagrant-fil som är tanken att ni i de bästa fallen då bara ska behöva köra Vagrant app på och köra igång, och sen finns det installerat allt vi behöver. Node och Ruby behövde vi ju till det här också, ett annat programmeringsspråk egentligen då, som i sin tur la in Jekyll och allting, så att allt är fix och färdigt, så att vi har det i en liten isolerad virtuell maskin som vi kan stänga av och ta bort när vi inte använder den och så, för att slippa liksom behöva installera det här på vår lokala maskin, vår eget operativsystem. Det är där en av de största fördelarna som jag ser, att jag ska kunna komma igång fort som utvecklare. Om jag är ny i ett projekt och inte jobbat med den här, så kanske de andra utvecklarna satt upp en del Vagrant-maskiner, så jag kommer och bara egentligen kör Vagrant-app, eller tar hem det reprot och kör Vagrant-app, och sen har jag samma miljö som alla andra utvecklarna i det projektet. Precis, och alltså den största fördelen när man ser på det här, det är ju framförallt när man jobbar i projekt, att alltså man ska inte kunna komma och säga att ja, men det funkade på min maskin. För man sitter, en sitter och utvecklar i Windows, en sitter och utvecklar på Mac, en sitter på Ubuntu eller vad det var, utan man har samma virtuella maskin man utvecklar mot. Och det är ju förhoppningsvis samma maskin som man har i produktion sen, så att man liksom kan ta sin applikation man skriver och att den liksom funkar även i produktionsmiljö. Vilket kanske är den största drivkraften till att man använder det här i många utvecklingsprojekt, liksom, att man har konfigurerat en och samma maskin. Så det är väl en jättestor fördel och en sak som jag märker att fler och fler använder. De här typerna av teknikerna, det finns fler än Vagrant, olika tekniker för det här.
Sen kan man väl bara nämna det också, jag var inne lite på, vi har varit inne lite på det i Slack också, alltså det finns ju möjlighet sen när ni går vidare i utbildning, alltså det, nu har ju vi gjort en sån här box till er, så, men om man börjar leta, jag tror vi postade någon länk i Slack där, det finns ju massa färdiga boxar som har, om man skulle vilja titta på Ruby on Rails eller POP eller förinstallerat med WordPress om man vill sitta och leka på det, som man lätt bara kan dra ner, dra igång, sitta och leka och testa och liksom, och sen bara skippa bort. Så det finns jättemycket sådana här förkonfigurerade boxar eller maskiner helt enkelt, vilket är sjukt smidigt och liksom bara testa. Alla vi som har hållit på och liksom installerat saker på vårt eget operativsystem. Apache och PHP och så kommer det någon liksom... Ja, och så slutar nätverket funka och hej och man vet inte hur man... Eller bara olika versioner. Man sitter i tre olika projekt och den ena kräver en viss version av Apache och en annan kräver en annan. Det är ju hopplöst att sitta och försöka isolera de här på en och samma maskin. Mm. Sen finns ju nästa steg egentligen som är rätt populärt idag, som några kanske har talat om, är ju Docker, som är ett liknande sätt att, men man alltså gör ännu mindre block. Man gör som så kallade containers som bara tar hand om en enda uppgift. Så kanske man i ett projekt har fem olika sådana här containers som kan jobba med varandra. Och man kanske har en som har hand om databas, en som har hand om frontend och en som har hand om applikationsserver och så vidare. Och den stora styrkan här är att de här kan man ha precis samma när de är ute i drift. Som man kör lokalt. Så det är ingen skillnad. Så funkar det lokalt så funkar det även för de som sitter med testning eller den när de kommer ut i produktion. Och Docker är ju någonting vi kommer titta på mer i UDM och säkert även för VP också kanske i någon kurs. För det är väldigt populärt. Det är egentligen bara två år gammalt men har fått jättemycket fotfäste runt om i världen. Så att... Om ni har tid över får ni gärna titta lite på Docker. Det är ingenting vi kommer behandla i den här kursen, men det är väldigt bra att känna till vad det är. Mm. Och har jag förstått det rätt om att man kan se Docker är liksom, det är helhetslösningen och med fokus på egentligen drift, medan Vagrant är mer för utvecklare så att säga. För Vagrant det är väl sällan man driftsätter en Vagrant-maskin direkt, utan det är snarare att man gör en kopia på den. Och det är ju, man kan ju kombinera det här att man i Vagrant har en maskin som kör Docker i container. Är nog rätt så vanligt vad man gör, för att inte behöva göra någonting på sin egen maskin, den är helt ren. Det enda man har där är kanske en IDE för att utveckla i och sedan så kör allt annat till den virtuella maskinen i Docker containers. Mm. Och det som är stora styrka med Docker är att det är väldigt lätt att skala om man behöver få upp, oj vi fick 10 000 nya besökare, vi måste få upp kanske 5-6 nya frontends här, då är det på 2 millisekunder mer eller mindre så har du fått igång 5 nya maskiner. Docker körs ju inte som en virtuell maskin, vi ska inte gå in i tekniken allt för djupt, men de läggs liksom egentligen inuti OS-et, så du behöver inte köra igång som en virtuell maskin här. Mm. Ja, men Docker är nog någonting man bör på sikt titta på i alla fall, för det snackas ju väldigt, väldigt, väldigt mycket om det, och jag tror alla kommer komma i kontakt med det som läser de här typen av utbildningar på ett eller annat sätt. Kul! Det är ju många som har lite strul med det här och hela grejen med Vagrant är ju att det inte ska vara strul, och jag tror, alltså det verkar ju mycket hänga ihop med Windows. Det man kan säga är, om ni skulle försöka sätta upp Jekyll och Ruby och sådär i Windows utan att använda Vagrant, så skulle ni få ännu mer huvudvärk än om ni använder Vagrant. Så att the lesser evil i det fallet skulle jag tro. Och jag tror också att när ni väl har satt upp en och fått Vagrant att fungera, och så kommer ni kommer få en ny boilerplate, en ny Vagrant-maskin till nästa examination och sådär, så tror jag att den här processen kommer gå lättare och lättare. Och till sist när ni har blivit vana vid den och fått den att funka bra på er maskin, så kommer ni inte kunna leva utan den i princip. Så att man får ta lite strubbel nu i början. Men jag tänkte att jag skulle förklara lite bara kort hur det här ser ut, liksom den här miljön ni jobbar med, just den här examinationsuppgiften, för det kan vara skönt att få någon sorts grafisk visuell bild av det här nu när man har suttit och jobbat med det. För jag märker att vissa har lite svårt med koncepten, vilket inte är konstigt eftersom det är virtuella maskiner i den fysiska maskinen, man har olika GitHub-repon och annat. Men det här kan man säga är den lokala modellen. Ni får säga till om jag har fel här, Jakob och John, för ni har inte sett den här innan. Men vi har ju GitHub som på något sätt är vår molntjänst, det är där vi använder och lagrar och driftar våra
applikationer. Normalt sett så kanske man har GitHub för att hålla utvecklingsmiljön och den koden. Och sen kör man kanske Amazon eller någon annan för driften. Men vi har ju valt att lägga driften även på GitHub, för det fungerar ganska bra med den här typen av sajter som vi bygger nu i början. Sen har vi den lokala datorn. Vi kan väl för enkelhetens skull säga att det där är en Windows-maskin nu då, eller ja, eftersom det skiljer sig mest åt då. Men det där gröna, det är vår Windows-maskin. På GitHub så har vi en Jekyll boilerplate som jag återkommer till, men det är ju där vår Vagrant-maskin ligger. Ni har ju fått ett examinationsrepo, och det är det här examinationsrepot, det är där ni sparar er utvecklingskod hela tiden. Och det är även den vi kommer att titta på när vi examinerar och sådär. Sen har ni på er vanliga användare på GitHub, har ni förhoppningsvis eller kommer att skapa ett repo som heter x6222yy eller ert användarnamn då, .github.io. Det är där vi driftar, så att den här GitHub-repot är för drift och det här GitHub-repot är för utveckling, så att ni har två stycken repon i det här fallet. Sen har ni installerat VirtualBox och Vagrant på er maskin, som jag illustrerar med den här lila boxen. Och det där blir ju då en Linux-maskin, som John sa, inuti er lokala dator. Sen, vad vi har gjort egentligen här när vi har kört Vagrant app och så vidare, eller när vi har rättare sagt klonat ner. För det första vi gör är ju att vi från den här examinationsreport så klonar vi ner det och skapa oss en katalog på den lokala datorn. Men det man ska veta då här sen är att när vi drar in Vagrant här, och Vagrant får ni in genom en konfigurationsfil som ligger i den här Jekyll boilerplaten. Så ni kör en pull från Jekyll boilerplate in i den här katalogen ni har skapat, och sen kör ni Vagrant app. Och när ni har gjort det där, då kommer ni att ha den här ett repo här, kan man säga. Det blir en delad katalog emellan den lokala datorn och Vagrant-maskinen. Så den katalog som förhoppningsvis eller förmodligen heter x6222yy examination 1, det är den katalog som är delad emellan Vagrant och den lokala datorn. För att komma åt den där från inifrån Vagrant, alltså att man skriver Vagrant SSH så att man kommer in och är inuti den virtuella datorn, då skriver man cd Vagrant, så hamnar man i den där katalogen. Tittar ni utifrån från er lokala datorsätt, ja, då kanske ni har den här katalogen. Att det ligger users, er användarnamn, Webstorm Projects. Ni kanske har skapat en katalog som heter 1DV022. Och sen har ni x6222y examination 1 där. Och den här pathen, den ser ju helt olika ut beroende på vad ni har valt att spara ner er första eller klona ner ert examinationsrepo. Men där kommer ni åt samma filer. Och det gör ju att utifrån, när ni sitter i er lokala maskin och drar igång Webstorm, så kommer ni åt de här filerna utifrån. Men när ni går in och SSHar in i maskinen och vill till exempel köra Jekyll-byggprocessen med det här npm run watch-skriptet som vi har skapat åt er, då gör ni det inifrån den virtuella maskinen sett, fast mot samma filer. Så att hela den här filstrukturen är delad mellan den lokala datorn och Vagrant-maskinen. Och det är egentligen det som är mycket av finessen i det här. Att ni inte bara behöver vara inuti antingen i Vagrant eller den lokala maskinen, utan att ni kan jobba med båda två samtidigt. Och det betyder ju att det är mot den här filstrukturen ni ansluter utifrån när ni vill testa er sajt och så vidare. För då sitter ni ju webbläsare som finns på er lokala dator, och Webstorm sitter också på den lokala datorn. Sen när ni sitter och utvecklar, ja, då trycker ni ju de här med git push upp till ett examinationsrepo, ni gör commits. Commits och push skulle ni teoretiskt sett kunna göra inifrån Vagrant-maskinen om man vill. Alltså att man går in med Vagrant SSH, går in i den maskinen, git är installerat där, så att lägger till. Men då måste ni konfigurera git för den där maskinen. Den har ju inte koll på vem ni är, vilket användarnamn, om ni jobbar med SSH-nycklar mot GitHub och så vidare, så finns inte de här, utan då får ni se till att fixa till det där först. Så att jag rekommenderar väl att ni kör git på den lokala maskinen helt enkelt, eftersom den är redan konfigurerad för det. Så då kör ni git add där och git push, eller git commit och sen git push upp. Och gör det där ofta. Se molnet som er säkerhetskopia. Går datorn sönder här, vad ni gör då? Då laddar ni ner examinationsrepot bara. Då kan ni hoppa över boilerplaten, för boilerplaten finns i ett examinationsrepo. Klonar ni det här repot till er lokala dator, kör Vagrant app, npm install, och förhoppningsvis så är ni igång igen. Så att ert examinationsrepo innehåller all information här nu som behövs för att utveckla.
Nästa steg kommer ni till att nu har vi en färdigbyggd sajt här. Nu vill vi testa och leverera den här. Då har ju John skrivit ett litet kommando som inte jag kommer ihåg. Något subtree, git subtree historia. Ja, jag har inte skrivit något kommando. Men det, nej, du har det finns i... Ett git-kommando som jag hoppas ska fungera. Ja, okej. Subtree någonting heter det. Ja, du har skrivit instruktionerna, det var det. Ja, så har jag gjort. Ja. Så det kommandot kan ni köra. Och vad som händer då är att ni trycker upp det till... till den här leveransmiljön eller skarpa miljön. Och sen kan ni besöka den här sidan. Om ni går in på x622yy.github.io så kommer er sajt att presenteras för er där och för omvärlden också. Men då gäller det ju att ni har tänkt på sådana här saker som robots.txt. För sökmotorer kommer också hitta den där så småningom. Och det här är väl den modellen vi jobbar på. Eller nu kommentarer från er. Är det något jag har missat här? Nej. Jag tycker att... Jag tror de flesta problem och det har varit egentligen bara komma igång, så jag tror inte det kommer vara några större problem. Sen har man väl fått igång alltihopa så att du har din jäckel och kan jobba med den, då är nog problemen över förhoppningsvis. Och sen är det ju som så, när det kommer till det sen, så jag menar jäckel, jag är ingen expert på jäckel. Jag har satt upp någon sajt med det och sådär. Men jag har liksom inte koll på exakt. Jag är ingen jäckelutvecklare, jag sitter inte med det där varje dag. Jag kan inte det mer än hjälpligt. Så att där handlar det om att läsa dokumentationen och kika hur man vill göra. Har ni kört någon skarp sajt i jäckel? Någon av er? Nej, det har jag inte. Men det är inga konstigheter, utan har man bara fått igång allting och alla skript rullar, sen kan man nosa reda på det mesta själv. Det om det. Har vi någonting mer kring kursen nu som vi tycker är viktigt? Deadline på den här är ju inte nästa vecka, men nästa igen, va? Så deadline den 18, där står den, var klockan 12. På måndag kommer jag att köra en föreläsning. Då kommer vi att börja kika på JavaScript. Väldigt, väldigt lite JavaScript nästa vecka. Utan den stora JavaScript-delen kommer om 2 veckor. Vi kommer väl börja försöka få ut laborationsuppgifter lite, va? Mm. I början av nästa vecka skulle jag tro. Vi håller på att jobba lite med det nu. Ja. Men det blir väl ett liknande upplägg vad det gäller det som i... för grundläggande kursen här. Ja. I stort sett blir det ju det. Någon liten annorlunda process när man har hämtat en branch, att man får köra en NPM-install varje gång på varje ny laborationsuppgift. Men det kommer inte vara lika många laborationsuppgifter som i förkursen, utan de är lite större i den här kursen. Men räkna med att det kanske kommer en 8 laborationsuppgifter, något sånt där. De bör man gärna parallellt lite smyga igång med, kan jag tycka, redan under nästa vecka. I alla fall första kanske. Bara sådär, så att man kommer igång med det med. Och då kommer ni att se det här. Då kommer ni att få ett laborationsrepo med en ny Vagrant-maskin. Så då kommer ni att ha 2 Vagrant-maskiner med olika inställningar. Men det kommer ju inte göra någonting. Då kör ni Vagrant Halt på den ena och Vagrant Up på den andra. Det är bra att köra en Halt, kan jag tycka. För att de ligger lätt igång i bakgrunden. Annars så suger både batteri och minne och allting. Så att... Och man kan få bot-konflikter också. Just det. Just det, för att... Jag tror jag fick det när jag spelade in filmen. Så ja. Jag tror jag säger det. Vi är något fel med delen. Ja, för jag tror att vi har öppnat upp debuggporten för Node till exempel i Jekyll. Det hade vi inte behövt, inser jag nu. Men vi kommer att behöva samma port i nästa. Alltså, på portar används ju egentligen för datorkommunikation. Och det är som en dörr. Och 2 stycken kan inte använda samma dörr, för då krockar det liksom. Ja. Så att det är, och vi har ju satt de här portarna, hårdkodat in dem så att säga, så att vi vet vilka de är. Då är det risk att det krockar helt enkelt om man kör mer än en maskin. De kan ni ju ändra själva, de där portarna, om man känner för det. Det är bara att titta i Vagrant-filen. Kör en Vagrant Halt, ändra i Vagrant-filen och kör en Vagrant App, så får man nya portmappningar om man vill testa på det där. Det som är i Jekyll är ju att ni använder den här port 4000, har jag för mig att det är, va? Och det märker man väl när man ska testa sin sajt. Vad har vi det? Nej, det har vi kanske bara spelat in i filmen, eller? Eller read me på repot. Ja, just det. På repot, ja, just det. Det har någon länk detta. Där. Ja, precis, för ni lyssnar ju, alltså när ni surfar in till er webbsajt så kör den på port 4000. Så då kan ni gå in på den. Och här kan man göra flera applikationer igång då på olika portar och sådär, om man skulle vilja. Men det är sånt som kommer framöver.
Någonting mer att säga? Det kommer väl förmodligen lite omexamination nästa vecka också för förra kursen, så var beredda på det. Se det som att ni har deadline på onsdag. Vi ska försöka få ut någon info om det också. Vi håller på också angående förra kursen och titta på kompletteringar nu. Ringer chefen, men han får vänta. Vi har några små grejer. Vad gjorde vi igår, Jakob, kväll? Vi var på IT-pub på Celex, ett företag här i Kalmar som ganska många av våra gamla studenter jobbar på faktiskt. Och det här med IT-pub är ju en väldigt rolig sak som anordnas av, vad är det de heter, IEC? IEC, ja, Information Engineering Center. Just det. Som är till för att företag i regionen ska kunna träffas och utbyta tankar och idéer och kanske hitta kopplingar till varandra och utbyta erfarenheter, men även kanske hitta sätt att jobba tillsammans. Och det är alltså inom IT-världen kan man väl säga. Vad pratade de om igår, Johan? Det är alltid samma koncept, lite presentation av kort om företaget och sen så får man lite valfri dricka och mingel och så kan man gå runt och prata. Och det är jätteuppskattat med studenter på de här IT-pubbarna. Det efterfrågas att studenter dyker upp på de här IT-pubbarna, så att det är absolut någonting jag kan rekommendera er att hålla lite koll i Slack. Jag lägger alltid ut inbjudningar till de här IT-pubbarna. Anmäl er. Det är jätteintressant, jättekul att få träffa. Liksom. Ni kommer knyta kontakter där. Det gäller ju givetvis bara de som kan ta sig till Kalmar. Vi kan inte ordna IT-pubbar i hela landet eller världen för den sakens skull. Utan, sitter ni på distans så får ni försöka... Alltså det är inte så dumt att nästla sig in lite på lokala. Om ni sitter och har universitet, högskola i närheten så brukar de kunna erbjuda något liknande. Det kan ni säkert kunna liksom ta rygg på. Så undersök lite vad som finns i er region. Det är många städer som har IT-pubbar också för utvecklare där man kan träffas, så kan man säkert googla sig fram till. Men vi erbjuder det här. Det kommer komma lite andra initiativ kring det här också, förhoppningsvis med lite föreläsningar och sådär som jag hoppas kunna presentera framöver för er som är campusstudenter främst då, eller kan ta er till Kalmar. Så det gjorde vi igår. Det var jättetrevligt. Någonting jag också vill pitcha för lite extra som jag tycker är jättekul, det är någonting som heter Hackathon. Som Spik anordnar, alltså vår studentförening som en hel del av er, främst campusstudenter, är engagerade i. Det här smygstartade lite förra året, men från och med i år så är det officiellt. Och det här är då en årligt evenemang som då är tänkt att studentföreningen helt anordnar tillsammans med lite hjälp från oss och framförallt företag. Och då handlar det om ett hackathon, alltså att man sitter under en viss tid, ni ser programmet här, det är en torsdag och en fredag, på ett företag och jobbar med liksom att utveckla någon form av idéer, koncept kring det här affärsområdet som företaget är engagerat i. Det första företag som Spik samarbetar med nu är Infomaker, ett företag där, om det är många studenter som jobbar på CLX, gamla studenter, så är nog Infomaker i princip snart helt overrun. Ja, precis. Ja, exakt. Det är nästan bara webbprogrammerare och någon gammal UD-student och sådär som jobbar där idag. Det här är ett företag som sysslar med tidningsbranschen. Det är de som i princip går in på en dagstidning idag. Nästintill vilken som i Norden i alla fall, så har de gjort systemen som ligger till grund för att det här redaktionella materialet kommer in, att reportrar kan hantera sina bilder, sina reportage, att det här presenteras på webbsidor och så vidare. Så de har gjort ganska mycket kring medielandskapet. Och de ser ju precis som alla andra att tidningsbranschen går lite ut för, va? Färre och färre köper tidningar, det är svårt med betalningsmodeller och sådär. Så att nu vill de ha lite hjälp på det här hackathonet av er att sitta och liksom komma på framtidens modell för det här. Och det kommer inledas med lite föreläsningar om mediebranschen som ni ser här vid 9. Sen kommer ni att få bilda grupper, om man inte, vissa kanske bildar grupper innan, andra får göra det på plats. Kan vara tillsammans med de som jobbar på Infomaker och så kör man en liten kort presentationsrunda och sen kör ni igång efter lunch. Det bjuds på lunch och grejer här också. Och så kör man torsdag, fredag och sen kommer det att vara en liten prisutdelning med en jury från lite olika intressenter som kommer att sitta med här, och så blir det prisutdelning och en after work efter det där. Så det är ett riktigt, riktigt trevligt
koncept. Och det är inte bara webbprogrammerare och utveckling och drift av mjukvarusystem det här gäller, utan här är även IT-teknikerna och årskurs 3 inbjudna och interaktionsdesign. Så att det är brett inom IT-området. Behöver man kunna programmera för att göra det här? Nej, alltså man kan sitta och spåna, ta fram en PowerPoint liksom mock-up över hur en applikation skulle kunna fundera och presentera den. Man kan presentera ett koncept. Man kan bygga ett API av intressant data. Så det är på vilken nivå ni vill lägga det. Ni ser att det finns priser för bästa tekniska lösning, bästa nytta för användaren eller teamwork, hur man har jobbat i grupperna helt enkelt. Så att det är ganska spännande. Ni anmäler er på speak.com till det här. Ni måste givetvis i det här fallet också kunna ta er till Kalmar för att vara med. Så det är ingen distansmöjlighet riktigt på det här. Men jag menar, är ni några distansare så kan ni ju alltid liksom boka in de där dagarna, ta en hotellnatt eller två och komma ner och träffas här och sitta och jobba med det här. Det kan ju vara intressant. Om inte Infomakers lokaler kommer att räcka till så kommer vi också erbjuda lokaler här hos oss. Infomakers sitter inte så långt härifrån, så det går att gå emellan de här platserna. Vad säger ni om det här, John? Det är schemafria dagar, va? Det är till och med så det är schemafritt. Det ligger någon handledning. Alltså vi har handledningen i vår kurs till exempel ligger på de här dagarna, men jag menar en handledning är ju inte, tror jag i alla fall, du såg försvånad ut, men jag tror att ja, den ligger. Ja, jag trodde de låg inlagda när vi la scheman, att det var schema för ja. Men, ja, men alltså en handledning är ju inte obligatorisk på något sätt, så att det... Ja, ska vi sätta ihop ett lag eller? Ja, det gick ju bra sist, John. Vi har ju ingenting att göra då i helgen, det är ju schemafritt. Ja, ingenting att göra. Johan, det gick jättebra. Ja. Men jag tycker att det här är jättekul. Ja, det är alltså skitkul. Ja. Just också att Spik drar det, att det är studenter som drar det. Att det blir liksom gjort. Och att, alltså, när vi var och pratade med Infomaker så var, de hade något öppet hus någon gång. Då kom ju den här pratet och då märkte man ju att det finns ju många andra företag och myndigheter och vad det nu kan vara som är jätteintresserade och att liksom fortsätta i det här. Ja, liksom man byter problemområde helt enkelt. Annan typ av data, annan typ av applikationer man får koncentrera sig på nästa år. Så alltså, jag tycker det här är grymt kul. Precis som Johan sa, så är det så att man behöver inte komma fram till en färdig lösning här. Och jag kan tänka mig att om man är förstaårsstudent och man känner att men jag kan för lite än så länge. Men det spelar ingen som helst roll i det här fallet, hon inte gör. Utan det här vill man ju med komma fram kanske till intressanta idéer och kunna presentera det. Och det kan man nog göra även om man inte har programmerat där jättemycket. Precis. För att de här i just Infomakers fall, så de är intresserade av just det de skriver här. Att det är dags för en stor förändring inom den här branschen. Och kunna få in så mycket input som möjligt. Så att jag tycker definitivt att man inte bara, det är inte bara för två år och tre tredjeårsstudenter, absolut utan inte. Absolut för er som går första året med. Mm. Nej, precis. Jättekul. Gå in och anmäl er på Speak som det står här. Ni får jättegärna sätta ihop grupper i förväg. Eller om ni inte har någon att jobba med så bara dyker ni upp. Anmäl er och dyker upp så kommer det där att lösa sig på plats. Ta med dator också som det står där nere. Kul! Grymt! Det hoppas vi. Och vi hoppas, det här är ett uppmaning till er som går i ettan nu då och är Speak-engagerade, att se till att den här traditionen, att det här blir en tradition nu, så att ni tar upp det här, att ni redan efter den här eventet så bokar ni upp nästa år ett par dagar, se till att vi lägger in det i schemat och sen så har vi ett helt år på oss och jobbat på att hitta ett nytt intressant företag eller en ny intressant organisation eller problemområde till det här. Och vi som lärare, vi försöker hålla oss ifrån det faktiskt så mycket som möjligt, och att det är ni som studenter som driver det. Men vi kan ju såklart hjälpa till med vissa saker, just att kanske hitta företagen eller sån här, förmedla kontakten. Mm. Men annars så önskar vi självklart att ni driver det här själva. Yes. Jakob, vi har en liten uppmaning också, kom jag på, som vi pratade om på fika eller på frukosten här. Det vore bra, vi har inte sagt så mycket om det, men det är ju som så att varje klass bör ha en klassrepresentant. Alltså en person som är talesperson för klassen. Om det är något som är missnöje kring någonting, så kan den där personen gå och prata med oss i form av en klassrepresentant och inte som en personlig. Liksom. Om man känner att man inte kan komma till oss och prata för att vi är jäviga eller vad det nu kan vara i visst fall, så kan man kunna gå till den här klassrepresentanten då och framföra synpunkter. Mm. Så får den föra det vidare. Mm.
Och det är ett litet uppdrag för den där representanten är också att sitta med på någonting som heter programråd där vi tror att vi kommer att köra ett programråd för UDM och VP tillsammans där vi diskuterar två gånger per år där vi diskuterar kurserna som har varit och kursutvärderingarna, tar upp dem till, och granskar dem och diskuterar dem med lärarna och ser vad som är på gång i programmet och sådär. Så det är en ganska viktig position att det finns någon som har den. Vi kan inte utse någon och säga och peka med hela handen och säga att du ska vara det här, utan det här är ju ni studenter som måste vara drivande i det här, det är er representant, så att det är ni som utser den här. Hur ni väljer att göra det lägger inte vi oss i. Prata i klassen, det kanske är någon som ni tycker är drivande och bra som passar, fråga den personen och ta upp det till diskussion, ha röstningar, ni får lägga upp det där precis på vilket sätt ni vill, men vi vill ha på VP vill jag i alla fall ha två representanter, en campus och en distans, så det kanske vi vill på UDM också, Jakob, eller? Ja, även om de inte är så många på campus så ser jag nog helst att vi även har, för att det är ju lite andra saker som rör kanske miljön här och så vidare, så den personen får, det är svårt om det är någon på distans som ska försöka förmedla vidare att stolarna är dåliga eller ja, vad det nu kan vara. Så härmed ger vi er i uppgift att plocka fram en sådan representant. Vi kommer att ge er en deadline så småningom då ni ska skicka in det här till oss. Får vi inte in någon, då får vi sitta och leka själva i den här gruppen och komma fram till vad vi vill utan studenternas input. Men det är ju inte kul om det blir så. Man behöver inte heller sitta hela tiden. Utan det går ju också att man byter efter ett år. Men det är inte jättemycket jobb med det. Vi kan förmedla de som är klassrepresentanter, eller det står nog på hemsidan vilka som är, så man kan fråga dem vad är det innebär, hur mycket tid tar det. För att ni har väl det i två andra årskursen finns det väl någon klassrepresentant. Så att om vill ni veta vad det innebär så kan ni prata med dem. Okidok. Vad trötta vi ser ut, det är fredag. Ja, det är fredag. Ja, men det blev ett långt avsnitt då. Ja, men det är alltid första avsnittet blir sådär. Alltså har vi ganska mycket att behandla den här gången. Jag tror nästa vecka kan vi hålla det lite kortare. Jag har ju sagt det, det är ganska optimalt att landa på en kvart ungefär. Nu dubblar vi det den här gången. Men vi har pratat med ganska mycket runt omkring. Kort, vad ska man göra? Den här veckan så bör man ju absolut ha kommit igång med examinationsuppgift 1. Fått upp miljön, kan man väl säga. Det är väl jättebra om man har kommit dit nu. Så att man på måndag direkt kan börja koncentrera sig på att bygga sin sajt och titta på SAS och titta på Jekyll och sådär. Har ni problem fortfarande, se till att hugga oss på tisdag på handledningen så att ni kommer förbi det här problemen. Nyttja Slack, ni är jätteduktiga på det. Fortsätt att vara det, ni hjälper varandra på ett föredömligt sätt där, så bara fortsätt med det. Är det någonting som rör tekniken, min vägen, att jag får de här felmeddelandena, skicka det inte till oss personligen, skicka det direkt till Slack-gruppen så kan ni få alltså. Just med sådana här Vagrant-problem så är det mycket, mycket möjligt att någon annan har fått exakt samma problem och löst det, och skickar ni frågan till oss. Vi har liksom våra maskiner, vi har inte råkat ut för just det där problemet. Ni får ha mycket större chans att få bra svar om ni ställer det i den allmänna gruppen. Så nyttja bara de här privata till när det verkligen är privat som rör er, som något som ni inte vill dela med er av till andra. Precis, tänk så att är det information som någon annan skulle kunna nytta av, då ställer vi det i den allmänna chatten. Grymt! Ja, men med det tycker jag att vi säger tack för idag och på återseende nästa vecka. Yes! Adjö!